En till dag i december, mer onödig julskit. Välkommen till ett till avsnitt av luckkalendern med FT jul. Så vad har jag gjort för något juligt idag? Jo, vid olika tillfällen använde jag bokstäverna J, U och L. Jul! Så en fun fact som är även denna gång en helt sann. Visste ni att förut så hade man inte granar och barr, utan det var syrsor. Men med tanke på att det lät så mycket så vågade folk inte prata med varandra. Eftersom det då automatiskt blev awkward var det en så. Och så ett skämt som är ännu roligare än förra gången. Varför gör jag det här? Det var en gång en nisse som niste en dag i fabriken. Och det andra var ju helt oförädda på det och blev chockade. Men en nisse som hette Visse visste redan det. Vid det här laget borde någon dött av hjärtattack för att jag skrattat så sjukt mycket. Snälla någon skjut mig, det var allt för denna gången.